Hej, nu är vi tillbaka. Då läser jag en fråga här för dig och så svarar du. Okej. Första frågan nedifrån är, ska vi se, ett litet ögonblick här. Oj, vad mycket frågor det var. Vilken person ser du mest upp till i livet och varför? Det är jättemånga frågor så att du måste svara. Men det finns ingen sån person som jag... Hej Katrin, jag undrar om du tror på Gud. Nej, jag tror mera på ödet. Skulle du kunna vara med i Big Brother? Nej, jag skulle inte vilja. En gång i tiden för jättemånga år sedan ville jag vara med i Big Brother. Men då fick jag inte det för att det var min tjejkompis som var projektledare. Då vill jag det, första säsongen. Men nu skulle jag inte vara det. Nej. Vill du ha, skulle du kunna tänka dig att ha barn i sådana fall med Bingo? Verkligen. Vad tycker du om Blondinbella, Kissy, Kensa, Paulina, Desi och alla stora bloggerskor? Det där lät precis för mig som om du sa knatte, fnatte, chatte, piff och puff. Jag har ingen koll. Hur var din barndom? Jättebra. Berätta 10 saker folk inte vet om dig. 10 saker som folk inte vet om mig? Alltså... Ta en sak då. Tyvärr är det, eller tyvärr, det är ju faktiskt så att jag bloggar ju om det mesta, så jag kan inte komma på en grej som folk inte vet om mig. Mm. Hej Katrin, du är en snygg och het tjej och jag undrar om man inom snar framtid kommer se dig naket utvik alla Bingo, eller hoppas jag onödan? Hoppas, älska badkarsbilden. Alltså, vad är för badkarsbild? Nej, men när du ligger i badkaret och rakar. Jaha. Jo, men vi har ju tänkt att åka ut och göra nakenbilder redan imorgon, så att det kommer. Mm. Frågan jag redan tänkt fråga var redan ställd, därför frågar jag istället om du var tvungen att välja mellan att bli blind eller döv, vad skulle du välja? Döv naturligtvis. Mm. Hej Katrin, jag vet inte om jag bara missat det, men kan du berätta i kort varför det tog slut mellan Alex och dig? Jag läser din blogg varje dag. Ja, alltså hade jag velat att folk skulle veta om liksom, exakta detaljer och allt kring det där, så hade jag ju gått ut med det. Så att jag har ingenting mer att tillägga. Det var ingenting som hände mellan mig och Alex. Vi hade varit tillsammans i massor av år och kärleken tog slut, kan man säga. Mm. Vilka personer litar du på till 100% och berättar precis allt för? Och kan berätta precis allt för? Min mamma, min syster. Hur får du ut din lön efter skattmånaden? Va? Hur får du ut av din lön efter? Ja, de menar, hur mycket får du ut i lön i månaden? Jag får väl ut 19 600 kronor i handen. När tror du att du kommer skaffa barn? Om du nu vill ha barn. Om ett år. Har du någon dold talang du kan visa? Har jag? Som du kan visa? Men kan du inte vända upp och ner på tungan eller göra något med fingrarna? Nu kan jag säga. Ja, det var inte så dumt. Nej, men jag ska inte vara med. Varför det? Därför det är du som ska sitta och svara. Uh-huh. Du nämnde något om panikångest för länge sedan. Är det något du lider av? Hur tacklar du det? Jag mår ofta dåligt och vet fan inte hur jag ska ta bort de där jävla attackerna. Kram och lycka till i framtiden. Alltså jag har fått några panikångestattacker, men det var jättemånga år sedan. Och nej, jag lider inte av dem längre. Jag vet inte hur man ska tackla dem. Det är väl bara att hitta inre ro liksom. Mm. Funkar pulverdieten bra? Jättebra. Man går ner väldigt fort och bra i vikt. Sen är det ju väldigt, det är ju kämpigt liksom. Man måste ju ha en jävla vilja för att palla med, men det är funkar. Det enda man äter under veckan? Ja, det finns 3 olika liksom, steg man kan välja. Antingen byter man ut 1 mål, man kan byta ut 2 mål, eller ska man byta ut alla mål som jag gjorde. Jag är ju lite så som människa, allt eller inget. Så att jag antingen kör jag helt på pulver eller så kör jag inte på pulver. Mm. Hej Katrin, jag är 22 år gammal och studerar 3:e året på civilekonomprogrammet. Jag är intresserad av ett extra jobb vid sidan av studierna. Jag har jobbat på bank i 1 år och vill prova på något annorlunda, men ändå något som är relevant till mina studier. Har du några tips? Jag frågar dig för att du är en framgångsrik tjej som jag ser upp till. Amanda. Alltså ja, tipset är jättesvårt eftersom jag var ju precis i hennes situation när jag gick ut också civilekonomutbildningen på universitetet. Och det är verkligen ett helvete att få jobb. Så att det enda man kan göra det är att
pumpa ut CV, personligt brev, höra med alla man känner, kontakter. Mm. Och bara vara liksom, inte ge sig helt enkelt. Mm. Är du feminist? Hoppas. Alltså, det får man ju verkligen säga att jag är feminist, samtidigt som jag tycker inte på något sätt att tjejer eller kvinnor ska särbehandlas för att de är kvinnor. Jag tycker att det ska vara jämlikt, och det här med hela den här feministfrågan tycker jag, i samma sekund som man blir feminist så tycker jag att man då sätter kvinnan i ett underläge. Så jag skulle inte vilja säga att jag är feminist, utan jag vill inte att det ska finnas någonting som är så. Är du feminist? Nej, jag är människa. Har du och Marie Pungröv varit vänner förr? Jag vet inte vem Marie Pungröv är. Nej. Hej Katrin. Jo, jag undrar hur mycket du väger och hur lång du är. Sen undrar jag om du kan skriva matdagbok i bloggen typ 09.00 åt en shake, så att vi vet om du fuskar. Jag åt till exempel en grillad korv med bröd till middag istället för en mixpåse idag. Illa. Det var Malin Valin som undrade. Tack för det. Det kan jag inte göra, för att jag har ju en 160 000 som läser den här bloggen. Och jag vet inte hur många procent av alla de som är intresserade av min bantning. Men jag har i alla fall fått klart för mig att det inte är alla. Och så fort som jag har ju gjort såna här saker väldigt mycket genom åren. Att jag har skrivit exakt vad jag har ätit, när jag har ätit, matlistor och så vidare. Så att det är bara att scrolla tillbaka i bloggen, så finns det många sådana turer. Jag kommer inte göra det igen, för att jag får massor med skit från folk som inte är intresserade. Och hur lång är du, var du också? Och vad jag väger? Är 1,60. Och jag pendlar ganska mycket i vikt. Men jag väger väl alltid mellan 54 och 58 kilo. Mm. Jag går sista året på gymnasiet och börjar oroa mig för min framtid och val av vidareutbildning. Jag gillar att organisera och jobba hårt med något som är roligt. Och det tycker jag att PR verkar. Så därför undrar jag vad du gör i ditt jobb och vilken utbildning du gick. Jag läste ekonomi på universitetet med inriktning marknadsföring. Jag rekommenderar verkligen det var skitkul. Eller marknadsföringen var rolig, allt annat var skittråkigt. Men det är en väldigt bra grund om man är osäker på vad man vill göra. Sen vad jag gör när jag jobbar med mitt PR-arbete, det är ju väldigt mycket olika saker. Men bland annat så ser jag till så att de kunderna som vi jobbar med... Ska vi bryta där? Nej, jag kommer tillbaka. Till exempel, jag ska ge ett konkret exempel så att folk förstår. Till exempel så jobbar jag med den här produkten. Bland annat. Det är ett te. Och då är det min uppgift att det skrivs om det här teet i olika medier. I tidningar, i radioprogram kanske nu. Det är lite svårt, men i bloggar och så vidare. Så att min uppgift är att få ut den här produkten i en form som inte är köpt reklam. Det vill säga annonser. Mm. Hej Katrin, jag skulle vilja veta om det där du testade för dina ögonfransar fungerade, var man kan få tag i det och vad det kostar. Angelica. Det heter Revital Lash. Det funkar jättebra. Men det är som en eyeliner som man varje kväll lägger på ett tunt lager, precis som en eyeliner. Och sen så gör man det i typ 2 veckor. Det funkar jättebra. Jag vet inte om det syns just nu. Mina fransar har blivit jättebra. Hur gick det för dig med Cerasess? Heter det så? Cerasett. Ja, det var de minipillerna. Just det. Som jag slutade du och valde du och vad valde du istället? Slutade du vara ett monster mer än den vanliga PMSen? När du hade Skipper hos dig så gav hon dig något jox som skulle vara bra mot PMS och som du även sa fungerade. Vad var det? Och slutade du ta det? Jag slutade med Cerasett efter den där konstiga perioden jag hade där jag trodde att jag var gravid ett tag och jag trodde att jag hade fått någon konstig PMS och allting var jättekonstigt. Ifall jag slutade att det blev ett monster efter det. Ja. Ja, och jag har inte bytt ut det mot någonting, utan jag använder ingen preventivmedel och har avbruten sex och har väldigt bra koll på min ägglossning, så det funkar. Jag har också lite koll nu. Hej Katrin, om du absolut var tvungen att välja mellan något av dessa alternativ, vad skulle det vara? Inte ha sex på ett år, onani inräknat, att plötsligt få 15 extra kilo på din kropp så även är svårt att så även är svårt att få bort efter det eventuella året. Nicke. Jag väljer nog att inte ha sex på ett år.
Ja, istället för 15 kilo. Mm. Mm. Hur många procents kroppsfett hade du innan du började träna med Mårten så intensivt och vad slutade det på? Försökte hitta det i sökfunktionen här men hittade inget och jag orkar icke bläddra tillbaka ett halvår eller vad det nu kan vara. Så snälla svara. Vi mätte aldrig mitt fett när jag började träna med Mårten, så att det här med fettprocent vet jag inte. Ska vi stoppa här nu och lägga ut den här, för att nu är den 10 minuter lång. Ja, vi stoppar och återkommer. Mm. Hej då. Hej. Minka.